Bilder från staden Severodonetsk visar hur röken stiger mot himlen. Det är konstgödselfabriken Azot som träffas av ryska bomber i helgen. Hundratals civila gömmer sig fortsatt i tunnlar under marken och läget för dessa är oklart. Och striderna i staden kan bli avgörande för hela Donbass öde och just nu så tar Ryssland allt mer mark. Ja, välkomna ska ni vara till krigsrapporten där vi ger er senaste nytt om det som händer i Ukraina just nu. Jag säger välkommen till Niklas Wendt, han är med mig här i studio, reporter på Aftonbladet. Vad är senaste nytt om det som händer i Severodonetsk, Niklas? Läget börjar se svårare och svårare ut för de ukrainska försvararna där. Det är både uppgifter från ukrainsk och amerikansk sida gör väl gällande att staden kan bli inringad inom de närmaste dagarna eller så där, om det går illa. Och vad som pågår, det är löpande gatustrider verkar det vara, med fortsatt väldigt häftig artilleribeskjutning från Rysslands sida. Så det är väl fruktansvärda förhållanden där. De rapporter som kommer indikerar väl att Ryssland skjuter hejdlöst enorma mängder granater som regnar ner över den här staden. Mm. Borgmästaren i stan säger att situationen är svår men under kontroll. Vad innebär det? Ja, det är svårt att bedöma hur länge de kan hålla ut där. Men det verkar ju som att de trycks bakåt. Och problemet är väl just det här att det har tagit sig naturen av ett artillerikrig det här. Och ukrainska uppgifter i helgen gjorde gällande att Ryssland skjuter 50 000 granater om dagen in i de ukrainska linjerna. Och de har bara resurser att svara med 5-6 000 då, enligt dem. Och det här är ju liksom en obalans som är oerhörd och väldigt svår att väga upp. En reporter från Rolling Stone rapporterade i helgen att han hade följt en ukrainsk rekognoseringsenhet. Och de hade kunnat se ryska ställningar, ryska fordon och soldater som rörde sig öppet. Men de hade liksom inget artilleriunderstöd att kalla in för att slå ut de här. Mm. Så det här är ju en obalans som är väldigt svår att väga upp. Och Ukraina blir mer och mer beroende av leveranser från väst, både med vapen och granater då, som de skjuter bort väldigt fort. Mm. Deras gamla artillerigranater har ju oftast 152 mm kaliber och det som har funnits i lager i Östeuropa som har varit gamla ryska lämningar, det håller på att ta slut. Och NATO-standard 155 mm granater är det de behöver då till sina nya pjäser de har fått av USA. Mm. Men det kommer ju fler och fler rapporter om att det går dåligt för de ukrainska styrkorna. Kommer de ryska styrkorna att ta över Donbass? Ja, just i den här fickan nu runt Severodonetsk ser det ju väldigt svårt ut. Den här rapporten från Rolling Stone rapporterade också att Ukraina hade skickat in enheter med frivillig förband som har väldigt bristfällig utbildning eller nästan ingen utbildning alls. Så de har ju också problem på den fronten. Samtidigt så går det ju väldigt sakta för Ryssland. De har ju inte tagit sig långt de senaste veckorna, även om de har liksom ett taktiskt momentum. Så om hela Donbass kommer falla, det vet man väl inte riktigt. Men frågan för Ukraina är väl hur länge kan de hålla ut i den här fickan och när måste de göra någon sorts taktisk reträtt eller riskerar att bli inneslutna eller sådär. Mm. Just nu ser det ju ut som Ryssland har ett övertag, men hur stort det är och hur de kommer kunna överföra det till att rulla vidare sen från den här. Det är ju fortfarande en ganska liten yta de slåss om just nu. Men om vi ser kriget i sin helhet då, Niklas, hur ser styrkeförhållandena ut just nu mellan Ryssland och Ukraina? Du var ju lite inne där på vapen och vad man får för leveranser just nu. Mm. Ja, Ryssland har ju en övervikt av artilleri och det är ju det de försöker använda nu till sin fördel och koncentrera det till en betydligt mindre del av fronten. I början av kriget så försökte de ju göra väldigt mycket på väldigt många olika platser och hade inte riktigt resurser till det. Men de har ju fortfarande rimligen samma problem att försörja sig med nytt manskap och sådär, få fram nya soldater som de har haft hela tiden. Och det kanske inte syns lika mycket när de skjuter väldigt mycket och anfaller i ett väldigt begränsat område. Men för fortsättningen av kriget så kommer väl det bli uppenbart igen. Så om Ukraina kan få leveranser av vapen från väst i större utsträckning än nu då, vilket de verkar behöva, så kommer det väl, ja, den bästa gissningen är väl mer någon typ av stillestånd då efter de här striderna. Att Ryssland också behöver återhämta sig. Mm.
Jag är med Niklas Svendt här i studion och vi ger er senaste nytt om det som händer i krigets Ukraina just nu. Och vi ska prata om att Ryssland anklagas nu för krigsbrott i Charkiv. Till att börja med, vad är bakgrunden till den här anklagelsen, Niklas? Ja, det Amnesty har varit där på plats helt enkelt i Charkiv och undersökt en massa ryska attacker. Då. Den staden bombades ganska hårt från början av kriget och några månader framåt. Och det de har hittat är då, det de har dokumenterat är 7 attacker åtminstone med klusterammunition. Och det är sådana här granater eller raketer som splittras upp i massa mindre substridsdelar som är... Ja, de är förbjudna helt enkelt för att de är urskiljningslösa och orsakar massa, riskerar att orsaka civilt lidande och sådär. Och de har hittat 28 urskiljningslösa attacker överhuvudtaget där man har inte tagit hänsyn till om man kan träffa civila eller inte. Och det är ganska horribla historier som de har dokumenterat såklart. De pratade med en man som heter Ivan som var 40 som var i en lekpark med sin dotter och dotterns mamma då, när han såg ett lysande sken och det var en sån klusterattack då. Så han pressade sig mot ett träd med sin dotter och mamman blev väldigt svårt skadad då. Det är hemska historier. Mm. Men bryr sig Ryssland om att de anklagas för krigsbrott? Nej, det har jag svårt att tänka mig. Mm. Det finns inga sanktioner kopplade till det som de behöver vara rädda för nu, så att säga. Det tror jag inte att de bedömer. Vad kommer hända nu då, Niklas? Ja, det ser ut att fortsätta bara. Det här nötandet, det här utnötningskriget och vem som kommer bli stående till slut så att säga. Det är för tidigt att säga någonting om, tror jag. Mm. Och, eller hur lång tid det kommer ta. Eller. Vi vet ju egentligen väldigt lite om vilka resurser de båda sidorna har kvar så att säga. Kommer Ryssland få slut på soldater innan Ukraina får slut på granater? Eller var kommer sårbarheterna uppstå? Det vet vi inte riktigt. Nej, men vi här på Aftonbladet, vi kommer naturligtvis att fortsätta följa det här. Stort tack Niklas att du kom hit och håll er uppdaterade på aftonbladet.se för senaste nytt. Vi tackar så länge här ifrån studion och säger på återseende.